Tjena och välkomna till ett nytt avsnitt utav Hembryggning för alla, och det är Peter som vanligt. Idag ska vi fortsätta med våran Cozy Winter Porter kallar vi det, va? Har för mig. Och det har väl gått en dryg 1,5 vecka nu. Det är den 12 december och tanken var att vi skulle ha kvar det här till Lucia. Så klart det här till Lucia, så att vi får väl se om vi kan skynda på kolsyrningen här under natten så att vi kan få ett smakprov imorgon på Lucia då. Men ja, det har jäst ganska snabbt faktiskt. Vi bryggde ju denna sist och vi spillde lite. Vi fick ju inte ut riktigt så mycket som vi skulle vilja ha. Vad fan? Jo, där kom det igen. Fan, jag trodde kameran dog. Så, vad som har hänt. Det jäste ju ganska snabbt trots att det stod i teststugan, och jag tror att det höll en typ 19 grader som var den beräknade temperaturen, eller den rekommenderade temperaturen för den här jästen då. Och vi skulle ju ner till 1,016. Och när jag trodde att det hade slutat jäsa så tog jag ett hygrometervärde efter typ 4 dagar. Detta skulle stå i 10 dagar ungefär. Och jag tog ett hygrometervärde efter 4 dagar ungefär, när det såg ut som att det hade slutat jäsa. Och då stod det på 0,18 typ. Eller 1,018. Och tänkte, ja fan, då har det inte jäst färdigt. Fastän jag hade mina tankar ändå att det hade det. Så nu har det stått i typ, vad ska man säga, det är väl 6 dagar till. Och ett nytt hygrometervärde då visar att det faktiskt fortfarande är på 1,018. 1,019 faktiskt, om man ska vara ärlig. Så det har ju inte gått ner. Det blir ju ett ganska sött där, och frågan är varför. Det kan ju vara så att vi har mäskat i för låg temperatur, men det tror jag inte. Eller så har vi mäskat i... För att jag har för mig att det är så här. Ni får rätta mig om jag har fel, ni som brygger öl mycket oftare än jag. Om man mäskar i lägre temperatur så har jag för mig att man utvinner fler ojäsbara sockerarter ur malten. Om det är så att man eller mäskar i högre temperatur än vad man ska, eller i detta fallet då 65 grader, så utsöndras det mer fermenterbara, det vill säga jäsbara sockerarter ur malten. Och då så får man ett lägre FG i slutändan. Så jag tror väl att det är det som har hänt. Det är jävligt svårt det där med temperaturmätaren, alltså när man har i vörten och det är så stor kastrull. För att man vet ju inte riktigt vad... Ja, det är svårt att röra om eller flytta runt temperaturmätaren i kastrullen liksom. Kanske står den till och med mest vid kanten. Och ja, jag vet inte fan vad som är varmast. Kanske vid kanten eller i mitten. Ja, det är frågan. Men jag som gillar ganska tjocka, krämiga, söta stouts har ju absolut ingenting emot om det här ligger på 1,019. Fan vad hes jag är idag. Så detta spelar absolut ingen roll för min del i alla fall. Huvudsaken är att det blir ett gott öl. Och jag har inte... jag smakade kanske på det värdet jag tog efter 4 dagar. Och det var jävligt gott. Vi ska testa här nu. Ja, det luktar fantastiskt. Åh, fy fan vad gott. Det är mycket bättre än sist. Jag smakade faktiskt. Mycket mer kaffe och choklad. Fan vad glad jag blev nu. Det här kommer bli så jävla gött med kolsyra sen. Kommer hoppas det blir ett tjockt, mustigt skum i den. Så att det här kommer bli skitbra. Sen så var jag på bolaget innan. Jag är nästan precis hemkommen från jobbet faktiskt. Ja, precis. Klockan är 9:20, men jag brukar alltid köpa något så här lite kul öl då på bolaget. Och det här är ju då en julöl. Och den heter ju som passande då Sankt Peters Ale. Så att den ska jag vilja testa här då. En julkaka aromer med en rik svart triacle taste. Vet du fan vad det är för någonting. 6,5%. Ja, vi ska testa den.
Jag tror det kostade en typ 40 spänn eller någonting. 35 kanske. Ja, jag vet inte. Ja, vi får se. Kanske blir något liknande i våran. Det är fan inte så mycket skum i den. Jävlar vad den verkar vara. Det kommer kanske på slutet där. Inte så mycket kolsyra där faktiskt. Så Sankt Peters Ale. Det måste ju... Ja, det ska vi fan brygga en egen öl sen också som heter Peter också. Ja, den är inte så bra som den här kan vi säga redan direkt. Inte alls så smakfull som jag trodde och absolut inte så fyllig. Nu är den här säkert mycket sötare också, vilket gör sitt med viskositeten. Men ja, den var inte dålig på något sätt, men den här kommer ju fan bli bättre, mycket bättre, känner jag redan nu. Men skit i det, vi ska få dricka upp den sen. Nu så ska vi tappa det på fat då. Jag har förberett fatet, jag har rengjort det, starsen, sköljt ur det, purchat det med kolsyra så att det är nu fullt med kolsyra. Och så har jag vet inte om ni ser det, jag ska visa här. Ja, vi går upp och kollar framför hinken här. Jo, det är ju så här vi brukar göra då att vi har ju satt på, för vi vill ju göra den här överföringen så syrefri som möjligt. Så att jag har tagit bort jäsröret. Jag har tagit på en slang här från kolsyretuben ner till jäs genom jäshålet där och hörnet, jag säga. Och när man då ökar på det här, jag vet inte om ni ser det på kameran, men då reser ju sig locket då, vilket gör att det blir ett tryck inne här. Som då gör att när ölet åker ut så sugs det inte in syre utan vi fyller på med kolsyra ovanifrån. Och så ska det förhoppningsvis bli så syrefritt överfört som möjligt. Och slangen går ju sen ner i botten på fatet, vilket gör att kolsyran är tyngre än syret. Och när vi då fyller på kolsyra öl i botten så stiger ju täcket med kolsyra upp. Om det nu skulle vara så att det finns något syre i fatet ändå. Och kolsyran åker ut på golvet och ölen stiger. Fan, det är fan fint där. Det är vetenskapligt bevisat att det blir bra det här. Så ja, vi ska väl hämta slangen och ska vi koppla på den på kranen här också. Ska vi då purcha fatet. Så där ja. Nu ska jag försöka matcha det här i takt med kolsyran här då. Se om vi kan se böjet här, eller lyftet här på. Hoppas nu har ju detta stått en vecka drygt, 10 dagar typ. Så jag hoppas att vi har fått en ganska hård jästkaka i botten här. Vi kör på för fullt och fan, den tappar ganska mycket så får fan parera bra här. Tror jag har hittat bra nivå nu. Det man ser att det är precis vid öppningen här vid jäskranen så har det ju inte dratt med sig någonting ut i alla fall, så att det blir ju skitbra där. Får se sen, nu blir ju inte detta riktigt 19 liter, men vi får se hur mycket vi kan luta den till, hur mycket vi vågar luta den sen för att få med så mycket som möjligt. Det är mycket arbete som ligger bakom de här dropparna, så att man vill ju få ut så mycket som möjligt. Så att ni som tittar nu då, ni ska ju inte behöva vänta så länge, utan jag tänker att vi gör så här. Jag spelar in detta färdigt ikväll och så det är inte mycket mer att säga idag egentligen. Och så väntar jag tills kanske Lucia då förhoppningsvis att vi får lite kolsyra i den här. Och så tar vi provsmakning då helt enkelt, så ska vi försöka få ut den här videon typ i början på nästa vecka. Tisdag, onsdag. Så
får vi väl lösa det. Så att vi säger väl så länge. Om inte händer något mer spännande så hoppar vi över till provsmakningen här nu då. Jo, vi var ju inte färdiga riktigt ännu för att nu har jag fått över allting. Jag tyckte att jag tog så mycket som jag vågade. Och nu ska vi då kolsyra det här. Och jag vet ju att alla gör ju på olika sätt. De håller på med ett visst antal tryck under hur många timmar och sådär. Men det är inte riktigt min grej. Jag brukar göra så att jag kolsyrar det tills jag tycker att det är bra kolsyra i ölen. Man får ju gå och smaka då ungefär varje dag eller kanske 2 gånger om dagen för att känna att okej, nu är det lagom. Och då sänker vi till serveringstryck då. Så att min metod då är att jag kör på 40 psi. Vad fan? Har jag glömt att missat eller? Vad fan läcker det någonstans? Nej, det var nog kontakten eller kopplingen jag inte fått på. Så jag kör på 40 psi. Ungefär konstant då 1 dygn. Och sen så får vi då göra en provsmakning. Är det ofta eller är det jättebråttom någon gång så kan man ju skaka fatet, rulla det på golvet. När det väl är 40 psi i så får man en mer kolsyrad öl snabbare då. Så där är vi 40 psi. Det är ju inte så mycket yta ovanför ölen här nu så det går väldigt snabbt. Så, då ses vi väl snart då. Ska vi provsmaka det här? Så där ja, då är vi tillbaks efter några dagar. Jag missade Lucia faktiskt, det var för mycket att göra på Lucia men det är väl måndag kväll nu då efter Lucia. Och vi har ett resultat. Körde det i rödvinsglas här nu bara för det. Det ska vara extra fint. Men så här ser den ut. Mörk och fin. Bra skum. Jag skyndade mig faktiskt in för att jag skulle försöka behålla så mycket skumkronor som möjligt. Men den är fin. Fast och fin. Ganska tjock och mustig och sådär. Den är ju mörk. Ja, nästan svart får jag säga. Är jävligt fint. Får kanske jag är så jävla dålig på det. Jag måste göra en thumbnail selfie till videon också. Så där. Nej, så. Så. Ska vi smaka på den här. Hoppas det blir gott. Jag får ju erkänna att jag har ju tjuvsmakat. Men vi får se om jag kommer igenom skumkronan här då. Som sagt. Tjockt, tungt skum. Fy fan vad gott. Jo, för det första så skulle jag väl vilja säga att jag är ganska glad att det inte blev mycket starkare så här. Den är faktiskt perfekt alkoholsmak tycker jag. I munnen liksom. Varken för svag eller för stark så att det är perfekt. Bäskar är också lagom faktiskt. Kanske, nej. Den är faktiskt bra. Jag är nöjd med den som den är. Jag brukar ju gilla mer bäskare saker fast det passar sig mer i IPA och sånt. Tycker jag. Och kanske till och med i lager. Jag gillar lite mer bäskare också. Men denna är en hint av bäska liksom. Vad man känner på läpparna efter man luktar. Den är ju ganska söt som vi sa senast i tidigare avsnittet. 1,0, 18, 19 ungefär. Så att den är söt. Den smakar ju mindre choklad skulle jag säga nu än vad den gjorde i okolsyrat läge faktiskt. Men det är lite chokladtoner, lite kaffe. Min son smakade på den här också häromdagen och tyckte att det var lakritstoner i den också. Och
Det kanske man kan hålla med om faktiskt. Det tyckte det då i alla fall. Ja, kanske. Men i alla fall, hur som helst. Vi lyckades återigen brygga en fantastiskt god öl på sånt här enkelt sätt. Så vi får väl anse att det här är en lyckad bryggning igen. Och som vanligt, om ni vill ha receptet så lägger jag ju det nere i beskrivningen som vanligt. Länkar till Brewfather-appen då, eller .app, där ni kan skriva ut receptet liksom. Man måste vara prenumerant för att få ut riktig utskrift, men man kan skriva ut webbsidan liksom. Så har ni den på papper sen, om ni vill göra den här. Jag tycker att den är... Fan, nu när jag rapade, jag känner faktiskt den humlen, vet man smakar på en kotte, den är inte jätteolik en East Kent Golding, men den har ändå en speciell smak. Och jag kände det nu faktiskt, just den smaken som man känner när man tuggar på en kotte liksom. Så att humlesmaken är definitivt där. Och ja, som sagt, jag var tvungen att testa mina nya glas. Så kom jag hem igår kväll och köpte dem på Amazon. Jävligt fina faktiskt. Jag skulle behöva lite nya vinglas. Jag hade ju alla gått sönder faktiskt. Jag har ett kvar utav mina gamla. Det har gått för vilt till här. Så att, ja fan, schyssta glas. 4,8 deciliter tror jag i varje. Jävligt nice. Vill ni köpa dem så kan jag lägga länken där nere också. Det är bra tips. Fan, det finns mycket grejer på Amazon. Mycket brygggrejer också faktiskt. Förutom min bryggpåse då, biapåsen som var ett fail i första avsnittet. Men det finns mycket där. Fat och kolsyregrejer och allt sånt där. Jävligt gött att slippa åka iväg och handla för oss som bor långt ifrån civilisationen. Så ja, det var väl dagens tips. Amazon. Skål på er då, och så ses vi i nästa avsnitt utav Hembryggning för alla. Ha det gött. Hej hej.